hoppas att allting är jättebra med dig. Men mig är det bara fint. Jag har suttit där och försökt filma den här videon i halvtimme. För de har hållit på här ute med någon grävmaskin och grejer. Men jag hoppas att de har tagit lite lunch nu kanske. För det blev lite tyst och jag tänkte okej, let's try att filma. Och idag tänkte jag göra en handsounds video. Jag älskar handsounds. Och jag vet att många av er gör det också. Så det kommer vara fast and gentle, inte så hårda ljud. Men det blir liksom lite snabbare. Slappna av. Okej. Okay.
Nu måste du slappna av, okej? Slappna av. Slappna av. Du måste slappna av. Du måste slappna av. Slappna av.
Slappna av, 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 du ska slappna av, du där, slappna av, slappna av, slappna av,
glöm inte att du är fin. Fin, fin, precis som du är. Och att du är den viktigaste personen i ditt liv. Om inte du mår bra, så kan inte du heller vara bra för andra. Vara bra för andra, vara bra för andra. Så ta hand om dig. Put yourself first. Ta hand om dig. Sov så gott.